dig till gubben? Det är något som inte känns riktigt rätt. Ska du komma och lägga dig igen? Det är något på tok. Christer! Tony! Christer! Tony, vad hände? Vi blev överfallna. Det är terrorister på slottet! Okej, vänta. Jag löser det. Älskling, var har du varit? Älskling, vi har en kod röd. Donnervetter, vad ska vi göra? Mot vapenförrådet, snäll! Gucci, kvalitet. Madeleine. Mamma, vad är det som händer? Vi vet inte. Men vi ska snart ta reda på det. Ursäkta, kungen. Jag tror att det är lite bråttom, faktiskt. Vad gör han här? Vad har vi sagt om karar på slottet efter mörkrets inbrott, Madeleine? Det är ju låst! Ja, men knaka då! Ja, men det är på en vind. Det är klart det knakar! Ja, men knaka, men... Vad är lösenordet? Men vi har ingen jäkla lösenord! Öppna dörren, Vickan! Nej, jag är ledsen. Säpo har vissa regler. Och enligt dem så ska man säga ett lösenord. Jag kan... Kocknån, goggnån! Ja! Synd att det inte var en puppfråga. Gå in! Kom, gubben! Pappa, beordrade du kodröd? Ja, tja. Beordrade du kodröd? Jag vill veta sanningen. Du kan inte hantera sanningen. Beordrade du kodröd? Ja, det gjorde jag. Och jag skulle göra det igen, men jag var tvungen. Okej, nu måste vi ta oss härifrån. Daniel, är du här? You bet, your honor. Jag har ju precis sagt till Jonas, inga pojkar på slottet. Carl Philip, var är han någonstans? Stopp till kungen. God afton, Ers Majestät. Jag verkar ha underskattat det. Men här är någon som gärna vill prata med er. Pappa, hjälp! Du måste... Vad säger ni? Vill ni att samarbeta? Röker du ett hårstrå på grabben så blir jag korthårig. Ja, så vad blir svaret? You have a rendezvous with my ass, motherfucker! Det makar Filip. Det här betyder totalt krig.